Sen säger jag något, ja. Den gången såg jag honom. Varje gång jag var han, ja, precis sen såg han. Tänk dig grep första gången, ja. Så det var med det. Det här är något försök. Det var nära. Ja, jag vet. Jag Thank you.
fallen die Erde weg, es ist jetzt mal so. Jag trodde man lade spelet. Vad fan?